ska du flashen covera som är ner in till connectorn. Han måste skåda bort för flashen kommer på man av ge upp. Så är det bara tills det är ge. Skåda mitt mellan med två punkter och kast. Jag går även till kast en flash härifrån. Men problemet är just att du är synlig från den här connectorn så här är lite farlig. Men far ut en beta från den här blå väggen. Skåda dit det och kast. Det som är bra med det här när detta får djupare in så det här när det är en bra flash för det som står igenom eller till var vid av kavererna som ska pik gör. Och det andra är mig bra ifall man står i och ska fasa det.